skyddsutrustning vid konstaterad eller misstänkt smitta. Hej! För att minska risken för spridning av smitta är det viktigt att vi har tydliga rutiner för hygien och att vi följer dem mycket noga och att vi vet hur vi ska använda skyddsutrustningen. Till att börja med, följ alltid de basala hygienrutinerna. Var extra noga med att sprita händerna ordentligt och ofta. Använd rikligt med handsprit, 2 pumptag, och gnid in handrygg, handflata, fingrar, naglar, tumgrepp, handleder och underarmar. Fortsätt tills huden är torr. Då har spriten full effekt. Om du ska hjälpa en person i hemmet, se till att ha med dig all utrustning du behöver. Utöver de basala hygienrutinerna gäller det här. Del 1. Vid kontakt på distans med smittad individ. Om du till exempel bara ska prata med en person eller räcker över en matlåda behöver du inte ha skyddsutrustning. Ha på dig dina vanliga kortärmade arbetskläder. Sprita händerna före kontakt. Se till att hålla ett avstånd på minst 2 meter till den enskilde. Sprita sedan händerna när du lämnar personen. Del 2. Vid närkontakt med smittad individ. Risk för stänk. Om mötet med en person kräver närkontakt så ska du använda skyddsutrustning. Om du är hemma hos en enskilde gör du dig i ordning i hallen. Kom ihåg att inte lägga väskan med skyddsutrustning på golvet eftersom det kan vara smutsigt. Häng den på en krok eller ställ den på en stol istället. Till att börja med har du på dig dina vanliga kortärmade arbetskläder. Om du ska hjälpa en person i hemmet börjar du sedan med att ta på dig skoskydd för att inte smutsa ner golvet. Sprita sedan händerna. Ta på dig ett plastförkläde. Om det finns risk för stora mängder kroppsvätskor, till exempel om den enskilde riskerar att kräkas eller är lös i magen, använder du ett långärmat förkläde. Knyt förklädet bakom ryggen. Nu tar du på dig ditt visir som skyddar ögon, näsa och mun från stänk. Om du har ett kort visir som inte är heltäckande ska du använda ett godkänt munskydd som komplement. Om du riskerar att få kroppsvätska på händerna tar du slutligen på dig handskar. Kom ihåg att byta ut handskarna mellan olika moment. Nu är du redo. Och när ditt jobb är klart är det viktigt att du tar av dig skyddsutrustningen på rätt sätt så att du inte får smittoämnen på din arbetsdräkt. Om du använt handskar börjar du med att ta av dig dem utan att röra deras utsida med handen. Ta tag vid öppningen och dra dem av handen så de hamnar ut och in. Släng dem i en soppåse och sprita sedan händerna noga. Dra isär plasten bakom ryggen och vid halsen. Dra försiktigt av förklädet. Dra inte förklädet över huvudet. Rulla ihop förklädet så att även det hamnar ut och in. Släng sedan förklädet i soporna. Sprita händerna noga. Nu tar du av dig visiret. Lägg det på en ytdesinfekterad diskbänk eller en annan yta som du lätt kan torka av. Sprita sedan händerna igen. Nu är det dags att göra rent visiret. Börja med att ta på handskar och eventuellt ett förkläde. Använd sedan en tvättlapp med ytdesinfektionsmedel för att torka av insidan på visiret. Lyft undan visiret och torka av diskbänken. Vänd på visiret och torka utsidan. Och torka sedan bordsytan igen. Låt visiret torka ordentligt. Och kom ihåg att visiret är personligt. Ta av dig handskar och förkläde på samma sätt som innan. Del 3. Vid närkontakt med smittad. Risk för stänk under visir. Ibland kan du behöva komma väldigt nära en smittad person. Och det kan finnas risk för stänk under visiret. Smittoämnen kan då komma in under visiret. Då ska du utöver den skyddsutrustning vi precis gick igenom även ha godkänt munskydd. Det tar du på dig så här. Metallbygeln ska sitta över näsan så att skyddet sitter stadigt. Se också till att det sitter ordentligt under hakan. Tryck till metallbygeln över näsroten.
När du är klar med ditt arbete och ska ta av dig visir och munskydd, börjar du med att sprita händerna. Nu tar du av dig visiret. Lägg det på en ytdesinfekterad diskbänk eller en annan yta som du lätt kan torka av. Sprita händerna på nytt. Ta av munskyddet och släng det i soporna. Sprita sedan händerna noga. Om du har använt skyddsutrustningen i någons hem ska du ta med dig materialet du har använt. Ska du använda visiret fler gånger lägger du det spritade visiret i väskan i facket för ren skyddsutrustning. Det som ska slängas lägger du i en soppåse. Knyt ihop den ordentligt och släng i sophanteringen. Tack för att du följer de här rutinerna och var rädda om varandra.